Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. Byt undertexter innan du börjar titta på denna video. Tack! Verktygen du behöver för bytet. För mer information, kolla i beskrivningen under video. Hjälp oss bli bättre. Lämna en kommentar. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Missa inte vår nya, intressanta video. Glöm inte att klicka prenumerera och ikonen med klockan. Vi kommer att lägga upp nya videos varje vecka. För att du tittade. Lämna gärna en kommentar om videon hjälpte dig. Följ våra sociala mediasidor. Vi finns på Instagram, Facebook och Twitter. Alla länkar finns i beskrivningen.